Nej, men det var ju svinkul. Det var ju läskigt som bara den och visa den för första gången inför en publik, en betalande publik. De var väldigt det var en väldigt bra publik i den bemärkelsen att de var extremt inne i filmen. Och som sig bör när det blev lite extra våldsamt mot slutet så ställde de sig upp och jublade och applåderade och skrek högt. Och sen så var det stående ovationer efter filmen var klar, vilket var jätteroligt liksom. Och det var otroligt mycket folk som kom fram efter och gillade den. Och det var flera som frågade om vi hade problem med mobbing i Sverige. För att de två genrefilmer de hade sett från Sverige var ju Låt den rätta komma in och Alena. Så båda behandlar egentligen det, men på lite olika sätt. Så det var kul. Mm. Alena är också med i ett av våra filmpaket, Horror Night Deluxe. Mm. Första gången som den har fått benämningen Deluxe, så känner jag hedrad. Bland annat Ellen Burstyn kommer finnas i salongen. Och det är så sjukt hårt. Det är typ asballt, tycker jag. Just Exorcisten har man ju en speciell relation till. Jag hade ingen aning om att den skulle vara med i det här paketet. Och när vi visade den i Sitges så hade jag... då hade jag ju på mig min Exorcisten t-shirt som jag brukar gå omkring i ganska ofta. Så att jag kanske får ha den på mig i undervisningen helt enkelt. Nej, det är ju en fantastisk film. En av de bästa skräckfilmerna som har gjorts, tycker jag. Helt klart. Och att hon är där, och hon är en fantastisk skådespelare. Både i liksom när Scorsese-filmen Alice och Requiem for a Dream och vad fan. Ja. Hon är grym, verkligen. Mm.